some new shoes on and suddenly everything is right. I said, välkommen tillbaka till Halmstad, Filip Stenman. Hur känns det att komma hit och spela igen inför Halmstad-publiken? Det känns väldigt trevligt. Det ska bli väldigt kul att få spela här. Jag har varit i 3 år och haft många trevliga minnen. Har du några tillresta supportrar från Växjö? Ja, då, det kommer väl en hel del från släkten och lite kompisar och så. Så det blir kul. Kul. Och hur är proffslivet i spanska klubblaget La Rioja? Det är bra. Det är bra. Mycket matcher, men väldigt roligt. Spelar ju Champions League där också. Utvecklande. Kul. Och hur har det gått med språket? Det har gått bra. Nu pratar jag i stort sett flytande spanska. Så ja, men det går bra. Hur ser du på din roll nu i landslaget? Ja, jag får väl komma in och försöka göra det jag är bra på. Både framåt och bakåt. Och sen får man se hur det går. Förhoppningsvis så kommer det gå bra. Efter matchen här på torsdag så åker ni vidare till Polen och spelar en fyrnationsturnering. Hur viktigt är det att göra ett bra genrep nu inför EM? Ja, alltså det är väl alltid viktigt att göra bra matcher, men främst kanske man inte kollar på resultatet och det är väl mest på prestationen och hur spelare jobbar ihop med varandra och så vidare. Sen har vi fått in en fråga på Instagram från Ella. Hon undrar om du ångrar att du flyttade från Halmstad och Brott. Nej, alltså jag hade ju 3 fantastiska år här. Men jag kände väl att då var det dags att flytta. Mm. Så nej, det gör jag väl inte. Även om jag saknar Halmstad ibland. Avslutningsvis kanske du kan ge lite hopp till Brottfansen. Skulle du kunna tänka dig att dra på dig en Brottröja igen i framtiden? Absolut. Kul. Då blir vi glada. Tack så jättemycket och lycka till. Tack.